Svensk elitfotboll välkomnar publiken tillbaka till Superettan. På fotbollsplanen är mycket sig likt, men på läktaren är arrangemanget förändrat och anpassat för att du som åskådare ska få en trygg upplevelse även under covid-19. Alla arenor i Superettan följer svensk elitfotbolls riktlinjer, som bland annat är baserade på myndigheternas råd om social distansering, att tvätta händerna och att stanna hemma om man känner symptom. Varje arena delas in i zoner så att du som besökare ska kunna hålla distansen till andra besökare. Det gäller vid både in- och utpassering samt på läktaren. Varje sektion har egna in- och utgångar, egna toaletter, egna kiosker och speciellt utbildade publikvärdar. Vi ber er att uppmärksamma publikvärdarnas anvisningar. Alla platser på arenan är sittplatser som alla är numrerade. Som besökare måste du sitta på din tilldelade plats så att ett tryggt avstånd kan upprätthållas mellan alla åskådare på arenan. På toaletterna och i anslutning till kioskerna finns avståndsmarkeringar att rätta sig efter. Handsprit finns tillgängligt över hela arenan och publikvärdarna hjälper till att påminna om avståndet mellan besökarna och finns tillgängliga för att svara på dina frågor. Vi är glada över att kunna välkomna dig till arenan idag. Tänk på att hålla avståndet till andra besökare. Följ myndigheternas generella rekommendationer och publikvärdarnas anvisningar. Stanna hemma om du känner symptom. Tack för ditt lojala stöd under covid-19. Ha en trevlig match!